det ledde ju till slut till att några killar faktiskt puttade in mig i duschen och sa att de skulle gasa mig när jag gick i 9:an. Så det gick ju så långt. Hej! Hej! Eva heter jag, hej! Elliot! Hej Janne. Elin. Hej Elin. Ja, kul att träffa. Ja, detsamma. Ja. När och var växte du upp? Jag föddes 1954 och växte upp på Söder i Stockholm. Och du? Jag växte upp i Habo, eller växer upp där. Det ligger ungefär en halvtimme från Jönköping. Jag växte upp i Stockholm. Föddes ju 53, så jag är uppvuxen på 50-talet, 60-talet är min barndom. Du då? Ja, du är född, sa du, i Stockholm, uppvuxen i Bromma. Då ska vi se. Hur var attityden i Sverige mot judar när du växte upp? Jag skulle säga att den är ganska blandad. Alltså, i min omgivning så hör jag mycket bra om judar. Men sen så ser jag också mycket på sociala medier att det finns mycket att säga. Det har alltid funnits ska vi säga, antisemitism i olika former. Men det var inte så utpräglat och utbrett när jag växte upp. Innan skoltiden så var det ju absolut ingenting. Nej. Jag bodde ju i ett område där det bodde en hel del judar redan. Utan mina problem började nog snarare mellanstadiet. När jag började 7, 8, 9 och kom in i en privat skola på Östermalm. Och det var speciellt en klasskamrat till mig som av någon anledning, jag vet egentligen inte varför, men varenda morgon när jag kom till skolan så sjöng han Hey Jude, Beatles-låten. Och han kunde stå där med sin lilla näsa och säga tycker att det börjar lukta jude här inne. Och det där fortgick ju ganska länge tills jag tog kontakt med min klassföreståndare. Jag tog kontakt med rektorn. Jag berättade för mina föräldrar, men det hände absolut ingenting. Och det här slutade ju i en tragik, kan man väl säga. Därför att efter 2 år, när jag hade hört det här i stort sett varje dag i skolan, så tröttnade jag. Och jag kommer också, första lektionen var gymnastik. Och jag kliver in som vanligt och han beter sig precis på exakt samma sätt. Och då sa jag till honom att säg det där en gång till om du vågar. Och det gjorde han. Sen minns jag inget mer. Nej. Utan jag vaknar upp av att min klassföreståndare, eller han som gymnastikläraren, håller i mig så här. Och jag visste inte vad det hade hänt, men jag hade tydligen krossat hans näsben, käkben, revben. Ja, jag vet inte vad, alltså allting. Så han hamnade ju på sjukhus i 3 månader. Oj. Ja. Så det är klart. Men all den ilskan som... Ja. Jo, och sen inte bara ilskan utan besvikelsen på verkligen. att de vuxna då, min klassföreståndare, min rektor, inte kunde göra någonting. Eller inte kunde eller inte ville, det vet jag inte. Men det hände ingenting. På min skola var det många som gjorde rasistiska saker. Det var många trångsynta människor där. Det var mycket diskriminering. Så att jag tror att det var mer hat mot alla än bara judar. Men det sattes upp klistermärken med svartstickande. Det stod White Pride Worldwide. Det var lärare som såg ibland, men de gjorde ingenting. Jag tror inte att de ville se vad som faktiskt hände. Nej. Hur var attityden i Sverige mot judar när du växte upp? Jag vill säga så när jag var liksom som mest i den judiska kärnan av Stockholm så var jag så liten att jag inte fattade att den var hotfull. För jag gick ju på Hillel dagiset som är det judiska dagiset i Stockholm. Redan när jag gick där så var det ju slussar in. Och det finns en egen säkerhet kring byggnaden. Och det, alltså, jag brukar alltid säga att om det blir en zombieattack då kommer jag flytta rakt in till Bajit som det heter idag. Och skydda mig där, för det är liksom skottsäkert. Fast, ja men du vet, det är tryggt, det känns säkert att vara där. Och sen så blir det liksom en liten paradox i sig själv, att man är så här, ska det behöva vara säkert? Och är det meningen att det så här judiskt liv ska få te sig? Men sen växte jag upp i ett väldigt fint område, och folk var liksom väldigt till viss mån väldigt toleranta, men där skulle jag väl säga att det var mer så här okunskap om judar, och man levde kvar i så här gamla sätt att prata om judar,
Ja, men att vi var superrika och styrde världen. Och ja, men alla de här vanliga grejerna folk brukar säga om judar. Tappar jag lite pengar på marken så fick jag ju alltid någon kommentar om det. Alltså något mynt eller... Ett bra sätt att beskriva det på är ett kulturarv. Det är liksom ett sätt man pratar om judar och ett sätt man liksom beter sig kring judar, upplever jag. På ett sätt var ju 50-talet väldigt präglat av det man hade fått reda på 45, att förintelsen hade ägt rum. Och då var det ju så att det var ju liksom synd om judarna, va? Det var ju liksom de stackars judarna. Det fanns dock människor kvar i Sverige som hade varit antisemit, som fortfarande var det, men det var inte comme il faut, det var inte PK, och man låg lågt med det om man hade såna attityder. Det var inte så att de i första hand tänkte på att vi kanske var judar. Min pappa var väldigt mörk och de skrek efter honom på gatan, så där ungarna, spaghetti macaroni skrek de efter honom, eller de trodde att han var rom. Det var mer på det som var att utlänningar var ett märkligt folk. Har du upplevt antisemitism? Det var en gång förra året som vi hade haft ett seminarium, kan man säga, om rasism. Och sen på lektionen direkt efter det så satt några i min klass. Och först så sa de massa rasistiska saker och sen så började de heila och sjöng typ någon låt där de sa Heil Hitler. Och jag var så besviken för att vi precis hade haft snack om rasism. Så jag bara gick på toan och bröt ihop. Och sen min kompis som märkte mig, hon sa till läraren så att de tog tag i det. Så det var väldigt bra. Det var många som tyckte att grejerna som hände var små. Och att jag också tyckte det ibland för att folk i min omgivning inte reagerade så starkt. Ytterligare en annan parallellklasskille till mig som kom fram till mig vid något tillfälle och sa att jag hörde vad som hände med honom och det är förskräckligt och det här. Men du, skulle inte du vilja komma hem till mig någon dag så kan vi prata om det här? Och så här. Jo visst, då kom jag upp till honom och så öppnade han dörren och så sa han, det är en lång gång. Om du går genom den här långa hallen så kommer du in i vardagsrummet, dörren till höger, det är mitt rum. Du kan väl gå in och vänta där så hämtar jag lite grann och käka och dricka. Ja, visst. Och jag går ner och så öppnar jag dörren och får en fullständig chock. Hela hans rum är nazistiskt. Ja. Med tavlor på Hitler, svastikan på väggen, lång rock, runda glasögon, hjälmen från SS. Och jag blev helt chockad och vänder mig om och ska gå därifrån. Och då kommer han och ställer sig fram mig. Trodde du din lilla judeskit att jag vill ha med det att göra? Fy. Och så gick jag därifrån. Ja. Jag visste inte hur jag skulle reagera. Nej. Har du upplevt antisemitism? Ja, jag hade en lekkamrat. Vi var kompisar. Jag var 7 år när vi flyttade in i det här området, ett villaområde i Stureby. Och vi var grannar och en jämnårig tjej och vi lekte jättemycket ihop. Och en dag när jag var där så var det några stökiga typer ute på gatan. Och vi tittade ut genom fönstret och då sa pappan, alltså, det var ju synd att Hitler inte gjorde färdigt. Och det var, alltså, sådär, jag bara svalde. Och det var inte riktat mot mig. Nej. Det var det inte. Och jag vågade absolut inte berätta det hemma. Nej, han menar på att sådana slödder, det skulle Hitler inte ha liksom, det skulle han tagit itu med. Det var slödder där ute på gatan. Men det var ändå han var ju seriös. Liksom. Ja, han var seriös. Jo. Jag kan inte säga att han var antisemit. Det var han ju inte, för då hade han inte, alltså, de var ju jättebra kompisar med mina föräldrar. De visste att ni var judar. Ja, de visste att vi var. Men alltså, sånt där fanns ju. Det fanns såna där saker. Jag var inget lätt offer för någon mobbare egentligen. Men jag upplevde ändå att folk vågade alltid dra antisemitiska skämt. Och det ledde ju till slut till att några killar faktiskt puttade in mig i duschen och sa att de skulle gasa mig när jag gick i 9:an. Så det gick ju så långt. Och det här är ändå liksom Sveriges vitaste skola kallas den för ibland. Och ett jättefint område. Och jag tror många alltid tänker att det är de som kom 2015 med invandringen då. Eller muslimer som hatar judar mest. Och det är inte liksom hela...
It's not the whole picture. Det var så normaliserat, det var så vanligt. Det var liksom så man pratade om judar. Hela tiden kunde jag höra skämt. Så här, vad är skillnaden på en pizza och en jude? Att pizzan inte skriker i ugnen. Alltså det här var vardagligt liksom. Fy fan, så jag tycker det låter som en förskräcklig miljö du växte upp i. Men det... Gediget antisemitisk bakgrund. Alltså att vad har de hört det där ungarna? Det där med duschen låter jäkligt obehagligt. Du beskriver det nästan som det är en lustig grej. Ja, men jag vet inte. För att det är så här... Det blir lite så här... jag kan inte se det med seriöst. För mig blir det bara så här, Men hur kändes det då? Det tog tid för mig att förstå vad som hade hänt. Och månader för mig att känna att jag var ledsen. Över det som hade hänt. För att det var ju bara en rolig grej. Liksom. Det var ju bara ett skämt. En antisemitism som jag har svårt att prata om. För jag är rädd vad folk ska säga. Liksom, men som jag ändå vet någonstans i sann är ju att liksom, hur mycket antisemitism sker korrelerar väldigt starkt med situationen i Israel och mellan Israel och Palestina. Alltså, när det händer mycket mellan Gaza och Israel och mycket missiler börjar skjuta. Så här, 2014 skedde det. Och alltså, då händer det någonting i sociala medierna. Alltså, det är väldigt antisemitiska inlägg som börjar spridas. Och folk börjar prata om judar på ett annat sätt. Jag skulle vilja säga att min erfarenhet är att det blir inte mer antisemitism, men det triggar igång antisemitism som annars ligger. Det visar att det finns djupt liggande strukturer som innehåller antisemitiska attityder. Och de kommer upp till ytan och formuleras som en del av Palestina-Israel-konflikten. Har du någon gång undvikit att berätta att du är jude? Nej, jag tror inte det. Jag kan, alltså, ifall någon frågar typ varför jag inte äter fläsk, då är det så här, men jag är jude. Eller så här, religiösa skäl. Men ibland så, ifall jag har på mig min Davidsstjärna, då kan jag täcka den. Så att jag berättar alltid ifall någon frågar, skulle jag säga. Men jag kanske inte alltid visare utåt. Och du? Samma eller? Jag tror att jag har gjort det en gång som jag kan komma ihåg. Och det var i samband med att jag hade blivit polis. Jag fick ju reda på vid anställningen som polis att jag fick frågan ifrån polisledningen då, som satt och intervjuade mig tillsammans med facket. Ja, men hur tror du att du kommer att reagera med tanke på hur du ser ut? Och då tittade jag på honom och sa, vad menar du, sa jag. Jo, men du ser inte svensk ut. På den tiden var jag mörkhårig och så. Jaha, sa jag, men du menar att någon skulle hoppa på med mina kollegor? Ja, just det. Så du menar att det förekommer rasism inom polisen, sa jag. Jag blev helt häpen. Ja, det gör det säkert, som i övriga samhället. Och då vet jag att då lärde jag mig att okej, jag kanske ska ta ett steg tillbaka. Jag behöver inte sticka ut hakan jämt. Nej. För jag har aldrig tidigare hållit undan med att jag är av judisk börd. Nej. Tvärtom som du sa, jag har varit stolt jude. Och inte skämts för att säga det. Men då tog jag ett steg tillbaka. Har du någon gång undvikit att berätta att du är jude? Massor med gånger. Absolut. Om inte det är relevant i sammanhanget så säger jag ingenting. Och jag bär heller inga judiska symboler. Faktiskt. Jag gjorde det under några år, men jag gör inte det. Varför? För jag vill inte att det ska vara liksom först, Davidstjärnan. Alltså jag vill inte det. Jag vill att de ska träffa Eva. Det är ingenting jag döljer. Jag tycker om att prata om min kultur. Och jag gillar att berätta om de traditionerna vi firar. Och allt sånt där. Men det var någon gång när min kompis hade sin 18-årsfest, så hade hon hyrt en så här partybussen vi åkte runt i. Så var det en kille som jag började prata med. Och så han sa någonting om mitt efternamn, Moskovic. Vad kommer det? Jag bara, men det är polskt. Och mitt efternamn är tyst, sa han då. Och jag bara, så här, men hur långt tillbaka i familjen? Blev jag lite intresserad. Han bara, nej men alltså min farfar var nazist. Okej. Men så här, och då skämtade jag och bara, men vet du vad, vi slutar prata om det nu, för nu, jag är jude och det här kommer inte att bli bra och så här, men det är kul att vi kan prata nu liksom, och tänk vad tiden har gått och vad fint allt har blivit. Och då sa han så här, haha, tänk att det kanske var min farfar som kom in och pepprade sönder din familj.
Och då vi hade jag druckit lite då, så då sa jag till och bara så här, men vet du vad, nej, inte alls. Inte alls okej. Det här var inte bra på något sätt egentligen. Och han går inte tillbaka utan han börjar säga emot. Liksom. Bara så här, nej men vadå, vi skämtar ju bara lite. Så här, det är kul och så här. Och jag bara, nej men vet du vad, det där var så över gränsen så att det finns liksom inte. Och till och med hon som har den här festen. Bara, men Elliot, sluta nu. Så här, sluta, du ska inte hålla på och göra någon grej av det här nu. Och så här. Ja men du vet, och det är viktigare liksom någonstans att behålla någon sorts stämning här. Jaha Elin, nu har jag en egen fråga till dig. Ja, intressant. Som jag tänkte att du kanske kan svara på den. Har du någon gång behövt försvara dig inför vänner, skolkamrater eller andra för vad Israel gör? Ja, det är mest på nätet som jag gör det. När jag ser kommentarer om att om en judar har fått ett helt eget land, varför ska de hålla på och göra så här? Varför håller judarna på så här? Och då skriver jag bara att gör inte kopplingen mellan judar och Israel. För att visst, det finns judar där, men det är inte det judiska folket som håller på så, utan det är Israels regering. Jag har också en fråga till dig. Är du troende? En troende jude? Ja, troende så tillvida att jag tror på Gud, det gör jag. Men jag är inte religiös. Jag är mera, vad ska vi säga, att man är mera traditionell. Ja. Jag försöker ändå hålla lite grann på de judiska traditionerna och så vidare. I och med allt du har varit med om, Eva, hur blir det ändå att du liksom vågar sitta här idag framför en kamera? Du vet att det här kommer sändas för massor av människor som inte har någon aning om vilka det är. Det är klart att jag har haft de där tankarna. Men min mamma var lite drygt i din ålder när hon bodde i Budapest och när den nazistiska regeringen tog över 43 eller 44. Då kunde hon skaffa sig falsk identitet. Hon såg inte särskilt judisk ut. Hon blev en annan person med ett annat namn och liksom kristen identitet och klarade sig ett helt år ända tills Sovjetarmén kom in och så att säga befriade dem. Det är ju totalt omöjligt idag. Det går inte i den här världen vi lever i att bli någon annan. Alltså med det datoriserade samhället sådär. Och då skitsamma. Ska jag ta min fråga eller? Har du någon gång önskat att du inte var jude? Nej. Alltså hade du tagit bort den judendomen från mig så hade jag nog inte vetat vem jag var längre. För att det är så stor del av liksom allt jag är. Och jag ständigt letar liksom efter kulturella liknelser i saker jag gör och hur jag pratar med folk. Och jag identifierar mig väldigt, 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 väldigt starkt med det. Tack så jättemycket, Eva. Tack Elliot. Jätteroligt. Tack så mycket, Ellen. Ja, det var trevligt att träffas och snacka med dig. Detsamma. Ja. Bra. Hej då. Hej då.